sandbags. Ingen pekar mot dig. Gabbie, jag försökte mitt. En till sandbag, alltså va? Akta close mitt, alltså det är jättemycket smarta grejer. Vi borde bara ta ring. Akta du. Jag håller dörren från mitt. Vänta. En ny vid sandbags. Bara, någon måste hålla från B alltså. Jag går sandbags, jollo.